Du tror att du kunna fixa ett förskott på några veckor till? Jag har precis köpt hus och... Martin? Nej. Ja? Han vill ha förskott. Nej, det går inte. Kan jag inte. Vad vill jag också säga till produktionsledningen? Det kan jag inte. Han har tydligen köpt något hus. Mm-hmm. Ja. Är det veckans frågor här? Mm, ja. Du, tänk nu på en grej här, Jana, så att du inte har för mycket bök, mök, komplicerat. Du vet, jag har sagt det förut, jag säger det igen. Frågor upp till 5-poängsnivån, de ska vara så enkla att... Ett barn ska klara av. Mm. Förra veckan sa du att de var för enkla. Ja, i och för sig, men ändå icke. Och du, en annan grej. Det ska vara kul, skoj, va? Hula baloo, tivoli, skoj. För tänka på att det är underhållning vi håller på med, ja. Ja, det är showbiz. Du, förra veckan, jag skrattade inte en enda gång. Okej, hur vill du ha dem då? Ja, det fixar du. Det ska vara lite... Showbiz. Ja.